lösa ut variabeln H här och nu ser jag att H är på båda sidor av likhetstecknet. Så målet här det är att flytta över alla H på ena sidan likhetstecknet och flytta över termer som inte innehåller H på den andra sidan. Så att på ena sidan likhetstecknet har jag bara termer som innehåller H och på andra sidan inga termer som innehåller H. Så här får jag då addera 3HR plus 3HR. Så får vi då A gånger H adderat med 3HR. Lika med D i kvadrat. Och sedan så tar jag och bryter ut ett H här ur båda. Så jag får då att H och så sen har jag kvar ett A då plus tre stycken R är lika med D i kvadrat. Sådär. Eftersom H var en gemensam faktor då hos de här båda termerna. och Sen då så tar jag och dividerar med parentesen på båda sidor Så då får jag att H är lika med det här D i kvadrat. Dividerat med A adderat med tre stycken R. Sådär.